Ja, i det här avsnittet av Fiskedrag så är vi ju långt norrut. Här är vi nu i Jukkasjärvi kyrka med bror Hjorts altarskåp. Det är tradition att gå hit för att sen ge sig ut på spännande fiske. Kan man känna sig nöjd? Den har rivit av trippla ringar och knäckt wobblers och nästan knäckt mig också. Lite tjock! Härligt! Ett kast. Pang! Det är så det är när det liksom är orört. I det här avsnittet tar vi bilen upp till fantastiska vyerna i Lappland. En sån där underbart leopardfläckig kanonöring. På vägen norrut stannar vi vid anrika Bergeforsen. Vid strandbrinken träffar vi de två lokala fiskeoraklerna Sigvard och Peo. Det visar sig vara riktiga proffs. Hemgjorda drag och termos. Frugan på 4,9. Ja visst. Jag har tagit på Haspelull och tagit 17 kilo, men där tycker jag gränsen går. Mycket snack och lite fisk, som vanligt. Nej, jag tjuvfiskar inte. Jag får tillstånd. Ha! Jag har fått tillsyningsmannens tillstånd att fiska med drag. Det där var en rolig räckare. Den här som är fajitajsa, den där. Jaha. Och någon jävla skrapa. Ja, det här var ju fin. Och vad trodde du? Australiensiska gräset. Nej, jag har sådana här inte sett. Trodde du var någon jävla skit? Nej, det trodde jag väl inte. Det kunde jag väl inte. Jag kan ju inte säga vilket jävla skit. Det här är bra. Kanon. Den här färgen kallar vi för gaydisco. Den är jävligt bra på öring. Oko. Helt den här. Tillsynningsmannen godkänner mitt val av drag. Titta! Fisk, jävlar! Jag tror inte den har fastnat rätt faktiskt. Jag provfiskade lite här och det var så förbaskat mycket fisk här, så jag tror faktiskt att jag har fastnat i en fisk. Men det är ändå, oavsett det så får vi ändå säga att det finns ju en viss stämning. Och får säga att P.O.s wobbler lockade fisken för nära draget. Det blir förstås en release här. Som riktig sportfiskare får man ju skämmas för det här. Det var inte riktigt meningen, vi såg och pratade lite när jag slarvade. Och jag vet inte riktigt hur vi ska stå på det här. Kan det bli en promenad där nere tror jag då. Jag har en tjock. Nej, men nu blir det jobbigt för att gå på sidan med de här små grejerna. Vet du, då har jag inte mycket att komma med. Kan du komma tillbaka nu? Det är P.O.s wobbler här. Han blir förbannad om jag tar den. Så, kom nu. Ja, Janne, det här kan sluta med att vi får köpa en ny lina, tror jag. Ja, den är nu på väg ner till Midlanda. Hallå, du har ingen, du får inte komma in. Tornet säger att det är fullt. Nu får du fan sluta. Här du. Ja, men det är ju lax på spöten. Du ser inte vilket lugn jag har. Du är pensionär, men jag försöker ändå hålla lugnet. Ja, det. Nej, det går inte så bra det här. Jag tror att tror laxen har liksom också på sin sida. Vi får nog pressa lite här nu. Vi får nog stickan börja jobba lite här. Kom igen nu, det är ju fan big game. Hallå! Kom tillbaka, jag vill inte ha en gås också. Nu knakar det lite i rodden här. Vad väldigt vad stark den var. Nu är vi nere i backingen här. Nu börjar det bli jävligt jobbigt alltihopa. Vi får gå på promenad. Det var ganska roligt. Nej, han är ju. Han gick i gräset. Det var en fair fight, tycker jag. Vi får ju tacka för upplevelsen då.
Det var en ganska stor fisk som vi misstänker fastnade tokigt, så att det var inte mer än rätt. Den gick ner i grönsakerna och drog sig. Vad spännande. Så. Ja, det var inte så dumt. Det fick en bra start tycker jag. Krokarna höll ju, det ser bra ut. Nej, det tror jag på. Bergforsen rockar. Vi fortsätter norrut. På vägen passerar vi polcirkeln. Min gamle far har tagit med mig till den här fantastiska platsen sedan barnsben. Ja, så vi då kommer fram till våra avlägsna nordliga strömvatten, så att här slår vi läger. Och sen, inte helt överraskande, så fiskar vi. Alla system är check, sameluvan på, nu kör vi. Ja, så står man här på sina gamla favorithålor och vad händer då? Jo, den gamla klassiska öringen Bengt med käkens lillebror. Brugger direkt. Härlig fight. Det är otroligt vackra. Sådär läckert leopardprickig. Ganska blank här. Underbara fiskar. Tjena kompis. Nu ska vi tillbaka till älv. Se, en sån vacker fisk. Allt är lika härligt. Nu får den gå hem. Så går pojken. Nu får vi simma hem igen. Så. Så där ja. Ta dig frid min vän. Ha, kul. Ja, där satt det igen. Kan vara, verkar vara samma. Jag tror jag fiskar inne på dagis nu. Det är ingen brist på öring. Det är tvärtom svårt att undvika småknattarna. Ja, sådana här klassiska bra ställen, det är som vanligt. Ibland kan morgonfisket vara bra, men det är nästan alltid kvällsfisket. Så där timman innan solen börjar gå ner. Det är då de stora jägarna kommer. Så här på dagen så är det ibland sådana här spelevinkar som stör sig där. Så, plöj! Här är en riktigt hygglig fisk. Äntligen. Äntligen ett hund. Jävlar vad han far. Oj. Det är det här man väntar på. När man känner det där riktiga klippet och så fisken kör runt och den liksom kör åttor, cirklar och det är precis att det pressar grejerna och man känner att den här kommer ta tid. En härlig känsla. Svårt att förklara, men titta så den går. Oj. Det här är en kämpe. Härligt. Oj, där gick den upp. Det har varit en fin ring av den. Det är lite roligare filer. Det är en härlig storlek av fisk att ha på de här lite lättare grejerna. Oj, vilken power. Titta, nu kommer han här, nu går han upp mot oss. Ska se när han ser oss kommer han nog bli oerhört skrämd. Försöka få han att smyga förbi oss här så han inte går in i stenarna. Wow, nej! Såg du vilken stor röding det var? Det var en sån typ 2 kilos röding. Ah! Jävlar vilken fisk. Men så är det med fiske, det är det som är det roliga, va? Måste ju vara, det är ju sport, fiske. Trots den traditionsriktiga sameluvan smiter rödingen iväg. Ibland fungerar ju klassiska blanka drag och ofta ju wobbler är ju oerhört effektivt. Och för rödingen skulle kan ibland ganska grälla, gräsliga färger vara den rätta melodin. Flugorna är samma sak, stora, svarta, rejäla fetstreamers. Och även lite färggranna grejer i violett och liksom lila brukar gå väldigt bra. Man får prova sig fram. Det är lite väder och vind och solsken och moln. Men så till slut så hittar man den rätta medicinen, så får man på den där fighten och då jäklar. Aj. Vi ska inte underskatta, vi ska ge den här fisken all ära. Här kommer den lilla rackaren då. Det är ingen stor fisk, men fisken innan här var en riktig rackare. Fin fisk. All respekt för den. Öring. Argsint, kriminell, modisk som öringen är. Anfaller draget. Jag vet inte om det alltid är att det som ska äta draget. Jag tror att det är mycket för att dräpa draget de är ute.
Utav Girjas sjöns små juveler. Fina ring. Trevlig storlek. Oerhörd styrka. Och en väldig vilja att få simma hem igen. Hej då! Ja, säger man vill om vårt avlånga land. Men det finns platser som är verkligt vackra. Och högt upp här i norr. Här finns det en oslagen skönhet. Efter pausen fortsätter jakten på fjällöringen. Härlig fight! Vi är i den nordliga fjällen, i sökandet efter öring. I midnattssolens land flyter dag och natt ihop. Men det är få saker som slår nybryggt kaffe från brasan. Oerhört enkelt, Dan. Jag går ner till vattnet och tar en feting. Planen är att vi ska ha lite rejälare bete, så det verkar vara så mycket småfisk som är på hugget. Och det hugger en aggressiv fetingöring direkt. Oj, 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 oj! Vilket drag! Vilket drag, vilket hugg! Den här är en fin fisk. Vilket tryck! Där kommer han. En sån vacker, mångfläckig fisk. Och så gjorde han tunnel, fastnade i kameran. Och så gör han kameramannen runt. Och här sitter det grenen på kameramannen! Ah, det är bra jobbat. Du blockade honom. Tack för det. Det var väldigt snällt av dig. Precis vad jag behövde. Jag hade lite jobbigt där ett tag. Så bara blockade honom. Det var fint. Titta, en sån skönhet. En sån där underbart leopardfläckig kanonöring. Som just Girjas sjön ger oss ibland. Hon är givmild, hon ger Girjas sjön. Just de här skönheterna som kommer upp ibland. Men nu ska du få simma hem och terrorisera dina grannar resten av sommaren. Så. Ja, poppa! Vilken kraft du är liksom. Respekt. Man får inte vara lat om man ska ha en chans att kroka luriga fjällöringar. Ja, det är bra ryck på den. Du ser svallet där. Det är lite kropp där som kör runt. Den här ser ut som en liten öring lite grann sådär. Härligt. Hopp, stort hugg. Dålig balans. Kallt vatten. Stark fisk. Jag tror den är varit rädd. Ett litet tips när man kör med en ganska stumma flätning är att när de här fiskarna på mina ganska lätta grejer kommer på kortare linor, då gäller det att ha ganska bra känsla för slivbromsen, för att det blir för stumt annars. Och då är det ganska lätt att de kliver av. Vi hade ju tänkt att vi skulle i alla fall få se den här kompisen. Oj, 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 oj. Den här är inte lätt att tas med. Jävlar vad han drar på. En fin öring. Riktigt vacker. Nu är han tillbaka i grönsakerna där han inte var. Kom igen. Hoppa. Där får jag nog tejla, tror jag. Så pass. Den är godkänd. Godkänd öring, det här ska jag tala om för dig. Så. Så vänder vi. Förbannat. Där är vi mogen nu. Så. Vad sa ni nu då? Det var väl en fin öring ändå. Den får farbror säga sig vara nöjd med. Härlig fight. Mycket vacker fisk. Kraftigt hugg. Man kan se det här som ett vykort från Lappland. Så här roligt kan vi ha här. Bland annat. Nu ska du få åka hem igen. Så vacker kan man vara. I den lappländska natten. Så! Man måste hela tiden smyga sig fram och fiska av de rätta platserna. Med tiden vet man var fiskarna är. Mm.
Jag har säkert sagt det många gånger förut, men att man vänder fisken upp och ner, det gäller nästan alla fiskarter så här, så är den alldeles from och stilla. Och sen vänder man på den åt rätt håll. Och så simmar den iväg. Det blir liksom odramatiskt och lättsamt och kul för mig och kuligare för fisken. En sån skönhet. Lite mer sådär storprickig. Fin öring. Kul. Nu vill han hem till sin håla igen. Fantastiskt vackra fiskar. Makalösa grejer. Det är en bonus. Det är egentligen inte så viktigt att åka till vilket vatten och vad trenderna säger, utan att titta du på din fjällkarta och räkna ut var det finns stora förliga vatten och dess tillflöden och frånflöden och hitta ditt eget ställe. För det är ingen idé att man säger var man är. Detta är Girjas sjön. Men det kan också vara någon annanstans. Problemet är att om man säger exakt var man är, då ska alla åka dit. Ja, då blir det ingen bra fiske för någon. Så att hitta bra platser och hitta själv. Det är inte så att fisken är på ett speciellt ställe. Fjällen är fulla fisk och fiskliga vatten. Och finns överallt. Ja, det är värsta turistvädret. Gassande sol. Liten försiktig vind. Känns som att vara på ett... vet jag, annorlunda medelhavsutflykt. Så här bra brukar man inte ha det. Det är makalöst bra. Det gamla flugspöet ska luftas. Tungt havs, stor fluga. Lite strömmen. Han är till man uppstånd. Han går på strömmen. Måste spurta den uppåt. Nu tror han kommer här. En underbar sån här öring igen. Smack på fluga. Vet jag om det var det svarta eller gula han var ute efter. Hopp! Oh, höll gubben på att åka med. Tröttheten gör sig påmind, så vi bestämmer oss att det är kväll. Det skulle kunna ha blivit att det är en ny dag, men jag kommer inte ut ur tältet. Jag ska försöka ta mig ut härifrån. Vem fan kameramannen släpper ut mig härifrån? Jag får ju fan panik. Strålande. När jag så äntligen kommit ur tältet kan jag börja fiska igen. Jag ska ta oss det värsta. Den här är nog inte så tokig. Det är inte så värst i början, tycker jag. Titta vad det kan verka färg. Jättefin, så den är alldeles gul. Väldigt fin färg. Jag måste vara en sjuk människa. Jag får aldrig nog av fiskar. Ibland kan kampen bli ovanligt lång. Den här är inte bra. Det är dags än. Här kommer de sticka iväg när vi försöker greppa den här. Den var så stor som man kunde tejla den till och med. Se! En sån skönhet. Underbar öring. Kan man känna sig nöjd? Kan man gå ner till lägerbrasan och mysa?
Det är de där fiskarna som gör att det är roligt att vara sportfiske. Då piggar det upp. Det blir liksom spännande. De visar sig inte från början. Sen man får dem närmare så blir den här liksom... kampen! Om man inte är ett dugg säker på att man ska vinna. Tvärtom så tror man att fisken ska vinna. Och så till slut så får man in den och då är det riktigt kul. Nöjd med öringen bestämmer jag mig för att fira med lite godsaker. Ja, så här lite strapatsrik på fjället så gör man då vaniljpannacotta med rågörda hjortron här va. Och som tur är har jag mitt resesätt med mig. En ganska enkel och lätt sak att ha med sig. Det är nämligen en liten champagnekylare. Det är helt nödvändigt att ha så här. Trevligt då med glas. Och en flaska bubbel. För att fira det goda fisket. Mycket bra. En sån sak tycker jag att varje fjällvandrare ska ha med sig. Det blir det dåligt väder så piggar det upp och det är bra väder så piggar det upp. Det är aldrig fel. Och som traditionen bjuder. Vi har en liten smäll här förstår ni. Tyvärr ingen sabel med mig. Så, den är lite för varm så den kommer nog smälla ganska bra. Där satt den. Några droppar av kärlek. Ja, det här är väl ett ganska trevligt sätt att sätta punkt för det här nordliga äventyret. Som vanligt så åker vi vidare på nya spännande äventyr.